Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till Linköpingssaven. Det har varit en ganska lång, jag vet inte, mellansäsongen är ju sjukt långt när det gäller svenska ligan. Så att man sitter där och bara tuggar på. Jag tror jag ska ta semester mellan, ja, när den här säsongen är slut. Säsong 19 ska vi börja nu på med Linköping. Premiäromgång mot Värnamo, som man säger där nere, Värnamo. Jag är inte så orolig för de har Roar Hansen som tränare. Han är ju sjukt dålig på riktigt i mina ögon. Han tog Svenska Cupen 2010 eller vad det var sen. Eller vad, nej. Han gick upp med något lag från Superettan upp till Allsvenskan. Sen har han typ trillat ut med fyra lag efter det. Strunt samma. Nu ska vi inte prata om Roar Hansen. Vi ska prata om alla våra övergångar vi har gjort. Inför den här säsongen nu med Linköping. Fredrik Alm, som vi sagt, lämnade för Jönköping Södra. Har placerats i U21 där. Trevligt för honom. Från bänken till bänken. Hadros, någon spelare i U21 som jag inte hade koll på. Likadant en annan. Reidler de Moraes, också en spelare i U21. Bradsley visste vi också skulle lämna. Han gick ju som Kalnotek till Phoenix. Och nyligen sålde jag ytterligare en utfyllnadsspelare, Zaglamoglu, sålde jag av. Gjorde upp lite lönebudget där i alla fall. Så, är det någon här som vi... Nej, det är här vi börjar 2019 då. Jag hittade en talang från AIK, Leonardo Garros Nova. Som får sitta i U21 och puttra på, se om vi kanske behöver använda honom någonting framöver om det kommer lite skador bland annat. Så har vi en hyfsad anfallare, 19-årig svensk. Efter det, Lado, jag tror vi har tittat på honom, har vi inte gjort det här? Känns väldigt bekant. Eller så var han klar, han var nog bara klar, vi hade nog tittat på honom. Att han var klar, men nu har han kommit till klubben. Hittade en mittfältare. Jag tror också vi har tittat på honom. Traoré. Spännande. Lite mixade formkurvor just nu. Ja, visst har vi tittat på de här, många av dem. Hittade en gratisspelare i Trimi Makkoli. Ja, nu är jag helt 100% på att vi tittar på de här. Valon Gash i alla fall. Som jag hoppas kommer göra en hel del mål. Jag får med att han var rätt stor, va? 190 centimeter. Står det på träningsmatchen att han såg ut att en Wesleybock, som man säger här i Östergötland. Seger har vi typ kollat på de senaste tre avsnitten. Ja, vi får se hur han utvecklas. Sen, från Trollhättan, Asuerio. När jag hittade honom, jag bara, tyckte han var helt tokigt bra. Så jag splashade mina cash, 19 000 i veckan på honom. Har spelat fyra matcher, två inhopp, inte gjort ett enda. Han kanske blir min nya ersatt Jachari i den här säsongen. Vi får se. Lite backup i form av mittbackar heter det faktiskt. Erik Widén heter jag där från Ängelholm. Kommer vara en mittbackreserv. August Strömberg hittar jag också sen där ifrån Gävle. Var tvungen att värva honom när jag såg honom, fast vi har två rätt hyfsade målvakter bakom honom. Bästa värvningen hittills den här säsongen måste jag ändå säga är Jonathan Azulay. Om man tittar till stats. Kan spela över hela försvarslinjen också. Kommer nog spela mestadels högerback, men även mittback troligtvis. Så där är nog den värvningen inför den här säsongen som jag är mest nöjd med. Också den mest betald, bäst och mest betalda spelaren. Tror jag. Vänsterback hittar jag en i Victor Adebar. Vi behöver lite utfyllnad på ytterbackarna. Det finns typ inga bra vettiga vänsterbackar att hitta med min scoutingkunskap. Hittade lite spelare dock i vad heter det här landet? Martinique. Hitta en 19-årig hyfsad talang som är mittback. 4-5 stjärnor säger min scout just nu.
också en backup där. Hittade också ytterligare en högerback i Akintioje. Vi kan kalla honom Samuel. Också lite bara, vi behöver lite utfyllnad på som ytterbackar. Niklasson, en stabil mittback hittade jag sen ifrån Oskarshamn som också har spelat i Värnamo. Psykiska delen är mycket bra. Helt okej. Där i försvarsmässigt huvudspel, markering, tackling, som ni ser, han kommer nog göra jobbet. Han är 34 år. Så han kommer inte spela jättelänge i klubben, men en stabil, bra mittback behöver vi. Och sen har vi Stefan Ilić som jag hittade här också nyligen. Vi behövde lite backup-plan på vänster yttermittfältare för att taktiken vi kommer köra nu blir en 4-4-2 egentligen, men med en ytter ute till vänster. Och tanken är väl att Makkoli kommer ta den platsen. Om vi rensar hela laget så plockar vi ut laget. Jag vill ha Strömberg i mål. Jag vill ha ute till höger. Vi gör så här. Vi klickar in ett snabb val så får vi se vad han skulle säga. Bukenya, Johansson, Asolaj, Adebar. Kanske inte det jag hade haft i första hand. Jag hade nog hellre haft faktiskt... Olsson Lundgren är avstängd. Därav kanske valet, ja. Ska vi lira Attin Samuel, som vi skulle kalla honom, så var det. Ska vi lira så och så där istället. Asolaj, Bukenya, Atinkoye, Adebar, Jacovelli. Många Serie B och Serie C-klubbar är ute efter honom nu. Så pass att jag erbjöd honom ett dunderkontrakt. Han vill ha typ 27 000 per vecka. Jag bara, jag vill inte förlora dig. Du har varit jättebra på försäsongen och var bra i slutet av säsongen. Och massa klubbar vill ha dig nu. Så jag tänkte, men jag erbjuder, han är fortfarande, alltså han tjänar 0 kronor. Han är bara här tills vidare. Han har inget kontrakt med oss. Så jag erbjuder honom ett kontrakt. Han tackade nej till alla andra klubbar och skulle precis tacka ja till min klubb. Då drog jag tillbaka kontraktet. Jag la det framför näsan så här, va? Känner du pengarna? Han bara, Och så drog jag bort kontraktet rakt under näsan på han. Så vi får hoppas att det inte kommer en massa andra klubbar. Och lägger bud på han nu. För han vill vara lite sur på mig där. Av någon anledning. Jag vet inte varför. Forsell Olofsson. Ja, jag såg att Traoré är på landslags uppdrag. Lite Mauricio Albornoz, lite kontroversiell vävning kanske. Nej, det var hans brorsa var det. Just det, vi hoppar över det här. Provspelare, jag kommer nog värva honom för typ 4-5 tusen per vecka som utfyllnad där. De vill lira med Hartman, men jag vill lira med Strömberg. I vilken mittfältare var det tänkt att vi skulle ha? Hallå, Niklasson ska ju spela. Inte Bukenya. Hallå, eller? Så. Seger. Ska vi börja med Forsell och... Forsell Olofsson. Ja, men okej, vi lirar med dem. Vi börjar med dem helt enkelt. Tyckte jag värvade massa in i mitt där, men det har jag inte gjort. En är skadad, en avstängd. En är fortfarande provspelare. Okej, då kör vi så här. Garcia och Serio på topp. Och let's dig in. Någonting jag glömt att visa förresten. Ekonomin kan vi titta på efter matchen. Kan vi titta på efter matchen. Strömberg, du får nummer 30.
Härligt med en premiäromgång. 35 poäng sägs det att man ska ha för att undvika nedflyttning. Vi tippade att komma botten sist. Vi, enligt oddsen så har vi inte en chans att hänga kvar i Superettan i år. Men jag tror att vi kan det. Jag tror att vi kan klamra oss fast. Som sagt, 35 poäng sägs vara gyllene talet, tröskeln för att hänga sig kvar. Och där hade de sitt första läge, Värnamo. Har de röda strumpor, blåa shorts och vita tröjor? Ja, Michael. Peter Godley, Michael. Men Godley Nick nickar in 1-0 efter 5 minuter. Härligt. Alla tiders, alla tiders. Kan vi replikera på det här nu då? Nej, utan ni istället kommer Värnamo. Värnamo och var babyboy. Okej. Ja. Strömberg klistrar den. Blir lite kreativa nu, boys. Släng en långboll eller något. Tjonga. Duty. Inlägg. Och Strömberg räddar. Det spelar mot ett mål just nu och det är fel mål, skulle jag säga. Vi vill pusha upp. Pusha upp. Duty slår utmärkta inlägg och här kommer säkert... Nej. Okej. Nu då, Olofsson, hörna. Nickas bort, Auserio. Jacovelli, Jacovelli. Inlägg, nej. Perfekt pass till Olofsson. Över till Forsell, Olofsson, Jacovelli. Tillbaka. Jag håller i bollen lite väl mycket, kan jag tycka. Kan vi slå en cross inåt? Nej, utan här kommer istället en kontring. Snyggt skifte av spel där. Och ja, 2-0. Två nickar. Crossbollarna där funkar ju alldeles utmärkt för dem. Och vi når inte ut på vänsterkanten. Han har inte gjort någonting ut på vänsterkanten hittills. Oh, bra där Asolaj. Täcker upp mycket bra. Men våran taktik funkar ju inte överhuvudtaget mot det här laget. Spela tätt, gubbs. Spela tätt. Nu då, Gashi. Ah, försöker nå ett inlägg, men icke san icke. Michael, får han göra en hattrick? Nej, Strömberg plockar upp den. Säkert. Ja, nej. Det här var ju dystert. Funderar på att gå ner med en 4-1-3-2 för att säkra upp ytan här bak framför backlinjen och inte spela med kantspel. Å andra sidan skulle man ju slå dem med deras egna medicin. Uff, bra där av Gashi, bra tackling. Men Duty slår ytterligare ett inlägg. De använder kanterna väldigt mycket och väldigt effektivt med att hitta inläggen. Oj, oj, oj. Farlig situation. Kan vi bli lite mer balanserat för att försöka få upp laget lite grann? Kanske. Strömberg. Auserio. Olofsson. Auserio, kom igen. Uff. Tänk om man bara hade öppnat premiäromgången med ett skott i krysset. Supermac-skott. Oj, oj, oj. 3-0 borde det ha stått, men det var lite flipper, boll mellan stolpe och målvakt och back och ut, tror jag. Någonting sånt. Nu då? Nej. Vi får inte... Jag håller inte i bollen. 5 sekunder känns det som. Vi bara sjunger iväg den backarna. Panik. Och vi har haft highlights för 7 matcher nu den här första halvtimmen. Om lite långt avsnitt här. McCauley 6,1. Ja, han kom ju inte till rätta där alltså. Uh.
Macaulay. Vi testar och slänger upp den här taktiken. En 4-3-1-2. Och sen kör vi den gamla klassiska utskällningen. Ja. Just det. Jag höll ju på att glömma bort den bästa värvningen jag gjort för klubben hittills. Uppmärksamma tittare kanske redan har sett det. Usch, vilken mörsig. Bara en swoosh tackling av två spelare så här. Klippte honom totalt. Macaulay. Över. Av serio. Nej. Når inte. Ask Einarsson. Duty. De byter kant så otroligt snyggt. 5,9 på Macaulay och han har gjort shit den här matchen. Vi slänger in Stefan Ilic. Nu kommer vi inte ens förbi deras anfallare i uppspelet. Här då. Adebar. Så ja. Auserio. Pass över. Oh, för passar han inte över. Han var ju helt superren som man säger i Göteborg. Men nu börjar vi arbeta oss in i den här matchen. Känns det som. Jag fick en liten känsla. En FM-känsla. FM-känslorna är aldrig fel. Eller Fabio Gamma, Netinho med ett inlägg, rensat, Ilic över till Gashi har med sig Auserio, bra räddat av T. Andersson, inte att förväxla med någon annan Andersson utan T. Andersson ska det vara, Tobias Andersson, hyfsad back. Okej, ingenting händer. Which make me mad. Seger in och vilken anfallare har varit sämst hittills? Helt klart Auserio. Vi slänger in kungen av kungar, Michael Owesso. Och vi gör så här. Vi lirar offensivt. Vi går upp. Allt eller inget. Här förstör vi säsongen med plus och minus statistiken. Målskillnaden. Ah, Cindy Illich. Nådde inte fram där med den passen. En genialisk pass. Michael. Okej. Sure. Kräv mer. Och vi har någon 4-0 här. Nu. Pang. Duty. Han var förtjänad. Nå ett mål där efter alla sina sjukt bra crossbollar. Och ja, nu är det ju bara att gå ner. Vad tusan gör han nu? Okej. Vi får väl helt enkelt bara hålla tätt här. Och jag tänkte att vi kan pusha upp för att kanske göra 1-2 och 2-2 eller något liknande. Men nu är det ju totalt kört. Vi kommer ju absolut inte in i era 4 mål på 10 minuter här. Utan nu är det ju bara att... Ja? Vad gör Karn? Vad gör mannen? Typ öppet mål. Precis innanför boxen. Bränner den upp på... Han bränner över läktaren. Bränner han bollen. Det är så sjukt dåligt. Nu då? Owesso. Han kan man inte klaga på. Eller knubbisen. Ilic förlorar bollen. Nu då? Okej, vi måste öva skottträning nu närmaste 7 månaderna så att vi kan få ett skott på mål. Jag har 5 skott på mål. De har inte jag sett, kan jag säga. Okej, 4-0 i premiäromgången. Kommer nog säga mycket om den här säsongen i Superettan för oss. Vi hade kanske behövt ett år till i Division 1 för att få ett stabilt lag. Och Almin Smacktalk om Roar Hansen. Det gick inte så bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 spelare debuterar den här matchen.
skickar assisterande på den som inte är någon annan än Anders Limpar. Jag har värvat Anders Limpar som assisterande. Jag hade andra bättre assisterande tränare, alltså om man kollar på deras egenskaper så var de nog bättre än Anders. Men kan jag få Anders Limpar som assisterande så ska jag ha Anders Limpar som assisterande. Ja. Ekonomin är som vanligt lite sviktande. Vi gjorde en liten upphöjning här på 2,75 miljoner. Vi gick ner på 4,48 och nu har vi minus 600 000 ungefär. Någonstans där. Så det går uppåt och det går neråt just nu. Beräknat så kommer vi öka omsättningen. Men vi kommer också gå i förlust. Men på tre säsonger så har vi i alla fall minskat våran förlust om vi skulle ha kvar samma budget som vi har nu. Så, ja, ja, så kan det gå. Är det någonting mer som jag ska visa? Inget speciellt har hänt när det gäller klubben. Alltså vi är fortfarande samma arena. Inget speciellt har hänt där. Jag försökt att få en större samarbetsklubb igen. Östers IF ligger ju divisionen under mig nu. Men ja, jag kan inte avbryta. Jo, nu vänta nu här. Nu kanske jag kan avsluta samarbete. Jag har ju fått cashen för dem det här året. Nu. Vi borde leta en ny samarbetsklubb för att kunna skicka spelare på lån. Nej. Det vill jag inte. Aha, för att de tackade nej på det. Ja, men bra ungdomsorganisation. Kom igen då. Amen. Kunde jag haft kvar röster. Kunde jag fått kanske ett års cash till utav dem. Oh well. Jag tror jag wrappar upp det här avsnittet på det här sättet. Jag kommer tuffa på här och lämna en liten uppdatering sen framåt halva säsongen igen. Och det blir ju då ja, runt. Vi kanske ska visa matchen mot Elfsborg. Nu troligtvis kommer få dunder mycket stryk. Kan jag visa här hur det ser ut i Superettan i år. Inför säsongen. 950 var det någonting. 401 gånger pengarna eller vad det är. Om vi, eller ja, oddsen på att vart vi ska hamna helt enkelt. Fyra uppflyttade lag. Två nedflyttade lag. Såklart. Så ser det ut så här. Men. Ja. Är någonting du vill se mer från den här serien så säg till. Jag kommer hanka på med Linköping. Och ja, snart kommer ett nytt avsnitt av Journeyman ut på kanalen igen. Spännande. Ha det så bra så länge så ses vi igen. Ciao, ciao!